Nu är jag i kapitel 1 nu då, och jag introducerar hela kapitlet, vad det handlar om. I kapitlet ett tal, eller ibland är en lärare, din lärare, använder tal och taluppfattning, ibland använder de ordet aritmetik. Då pratar man bara om tal här. Så målet på det här kapitlet är att när du har arbetat med det här kapitlet ska du kunna förklara hur vårt talsystem är uppbyggt. Multiplicera och dividera med positiva tal som är mindre än 1. Alltså en decimaler då. Förklara vad ett negativt tal är. Addera och subtrahera negativa tal. Skriva tal i potensform. Alltså det här målet utöver den som du har lärt dig i årskurs 7 i samma område. Och dessa ord här. Den som är bra med den här matteord som du ska lära dig. Då har man siffror, tal, negativa tal, potens, potensform, bas, exponent. Och som jag säger en gång till, det här är utöver den som du har lärt dig i kapitel i årskurs 7 i samma område då. Så du ska bygga på kunskaperna. Om du har glömt vad du har lärt dig i årskurs 7 i samma område, så har jag också genomgång i min kanal om matte direkt 7. Så kanske det är bra att fräscha upp minnet, så kan du gå tillbaka och titta bara och fräscha upp minnet. Du behöver inte lösa uppgifter.